Skolan har förändrats. Jag känner det i vattnet. Jag känner det i jorden. Jag förnimmer det i luften. Mycket av det som var har gått förlorat. Därför att ingen nu levande minns det. Det började med att de stora pokalerna smiddes. Tre gavs till teaterpedagogerna, odödliga och det visaste av alla varelser. Nio gavs till musikstudenterna, skickliga musiker och hantverkare i komposition. Och tre gavs till lärarna, som mer än allt annat önskar makt. I dessa pokaler fanns kraften och viljan att styra alla raser. Men det blev alla lurade, eftersom ännu en pokal tillverkades. I landet kansliet och i dess eldar smidde kansliets herre Svenrom härskar pokalen. En pokal att styra dem alla. Men pokalen har en egen vilja. Den svek Svenrom. Han beskyller olika grupper på musikhögskolan för att ha stulit pokalen. Och konflikter uppstår mellan de olika grupperna. Helvete! Jag står alltså här utanför den byggnad där ett mindre inbördeskrig har brutit ut. Jag talar alltså om musikhögskolan i Örebro. Där konflikterna mellan de olika inriktningarna har fått oanade konsekvenser. Vi ska nu få se autentiska livebilder från vår reporter på plats. Ja, jag står här inne på musikhögskolan. Och det är... Nej! Äntligen! Du har säkert redan gissat att det är jag som är smaskgeneralen. Nej. Nej. Kom och sätt dig här. Jag antar att du just nu känner dig lite som Alice. När hon ramlade ner i kaninhålet. Hm? Jag ser det i dina ögon. Du är den utvalde. Det här är din sista chans. Efter detta finns ingen återvändo. Tar du det blå pillret slutar allt här och du vaknar upp i vilorummet och inget är förändrat. Tar du det röda pillret stannar du i underlandet för att finna pokalen och därmed lösa konflikten och skapa fred på musikhögskolan. Erik Ponti! Rider du? Va? Nej. Bra för dig. Det finns inget stall på den här skolan. Så det blir lite omständigt. Man får gå till sederiet. Det är flera kilometer bort. Så därför är lite sen. Otto Silverhjelm. Jag är ordförande i elevrådet. Och det ingår i mina ämbetsplikter att förevisa lokalerna för alla nya elever. Men pokalen då? Betrakta dig som utmanad. Således, mot ryttan.
dåraktigt av er att komma hit, unge Skywalker. Jag har inte en chans. Ge mig pokalen! Mycket imponerande. Insett din betydelse. Du har bara börjat ana dina krafter. Anslut dig till mig, så behöver du aldrig mer tänka på din CSN-skuld. Tillsammans kan vi med pokalens kraft göra slut på kriget och skapa ordning i galaxen. Jag ansluter mig aldrig till dig och pokalen till hans mask! Förresten, jag är din far. Nej, nej. Det är inte sant! Det är omöjligt! Du vet att det är sant. Shit. Jack, det sista jag vill ha är ännu ett porträtt av mig där jag ser ut som en porslinsdocka. Aha, ja. Om du lyckas med det ska jag belöna dig med en pokal. Mm. På säng, soffan. Ligg ner. Jag tror visst den stora konstnären rådnar. Okej, du ska få en chans till. Yeah.
Fick jag pokalen nu? Ja, det kan ni ge fan på. Hela natten också. Nej! Nej! Vem är du? Det är jag som är döden. Kommer du för att hämta mig? Jag har sedan länge gått vid din sida. Det vet jag. Är du beredd? För vad då? God morgon. God kväll. Om mindre än en månad kommer studenter härifrån att samarbeta med andra från hela Sverige. Och ni kommer inleda den största tillställningen i mänsklighetens historia. Mänskligheten. Det ordet kommer få en helt ny innebörd idag. Vi får inte längre upptas av våra små dispyter. Vi ska förenas i vårt gemensamma intresse, musik. Kanske är det ödet som avgör att det är 5 april idag. Vi ska kämpa om pokalens glans. Men inte genom våld, förtryck och förföljelse, utan genom smask. Vi ska kämpa för vår rätt att utöva levande musik, att existera. För den som går segrande ur striden kommer 5 april inte bara att vara Irens namnsdag, utan även den dag då hela världen förklarade: du är Örebros vinnare. Du ska till riksfinalen och du ger dig inte utan strid. Vi ska leva vidare. Vi ska inte dö. Idag är det smart!